Get ready. 3, 2, 1. Herregud. Hej och välkommen till Cirkus Hatch. God morgon, Copenhagen! Den fantastiska, den makalösa! Det finns inga ord! Oh, jävlar vad nära backspegeln var! Men han kan ju ställa sig närmare! Guys, now väska är borta! Nu tycker jag det är otrevligt. Ta längre tid! För helvete, vad är det för en fara för din helvete med det här Suzuki? Då drar vi! Nu är vi på ett cykelställe för vi ska hyra cyklar. Man ska ha lite stilräser. Med inga växlar. Men Erik, jag har inte någon växel. Har du inte? Nej! Jag uppgraderar den lite. Du tog en sån cykel, ja. Mamma har. Hallå, hörni. Det är rasslar när vi kommer. Jag drar mig! Vem har ställt den? Yes. Det var inte jag som ställde den. Tack. Jag bara ställde cykeln här och så ramlade alla och så ramlade de där och då kom alla öl ut på marken. Kom, ska jag visa. Här står de. Alla de där ölburkarna åker ut på vägen. Jag får ropa in patrullen. Det kanske är förresten... Det är gluten. Vad sa du på talet? Men funkar. Tycker du om menyn då, Erik? Den är ju cool, men den är ju ologisk. Vi har hamnat vid cykelaffären igen. Erik ska byta cykel. Ja, det är coolt. Ja, nu har jag i alla fall växlat. Gud, vad många svanar. Var det mycket människor? Ja, det är lite... Kom, Oskar, kom nu till Livland. Kom nu. Elis, hur är det? Hur är det? Tyvärr. Det var stort. Har ni sett det här? Jag har bebisen. Har du bebisen? Ja. Nu ska vi till bilen. Lägg ett fjärt, för att få uppmärksamhet. Kristianstad. Typisk gatumusikant. Jävlar vad det låter, Elis. Ja, men jag får för fan panik över att vi låter så jävla mycket. Cirkus. Hej, Cirkus Hurts. Men jag vill sitta fram. YOLO! Hej då! Next up, Kalmar! Nu har vi anlänt till Kalmar och det här var allt för idag och vi ses i nästa video.